Jeg hedder Preben Madsen, og jeg jobber med søgemotoroptimering og søgemotormarketing, internetmarketing och e-business lösningar. Och vad håller ni på med just nu för tillfället? Just nu så håller vi på med att göra ett website klart till det engelska marknaden som är väldigt nära att bli launched. Och vad handlar det om lite mer exakt? Det handlar om att sälja rabattkoder till engelska förbrukare. I England heter de voucher codes, och vi har gjort en hemsida som vi kallar A1 voucher codes. Hur mycket tror ni att ni kan tjäna på det här? Ja, vi försöker att launcha sajten till pass tidigt för jul, och som är den stora månad. Och vi förväntar inom de nästa 6 månader att få en omsättning på 3-5 miljoner danska kronor. Hur många medarbetare räknar ni med att behöva i företaget? Ja, just nu är vi enbart 2, men vi förväntar att vid årsskiftet är vi runt 10. Och hur ser planerna ut för en vidare expansion i Norden? Ja, den engelska sajten, erfarenheterna med den ska användas till att expandera in i de nordiska länderna. Så det blir en både dansk, svensk och norsk voucher code sajt inom det första halvåret i 2009.